Djur och natur är mycket viktigt för mig och min familj. Och för att bevara miljön är det viktigt att teknikutvecklingen går i den riktningen. Jag heter Kim Sunneberg och är tekniskt ansvarig för nätstationer på E.ON Sverige. E.ON inspireras av att vara en hållbar leverantör till våra kunder. Vi är det största nätbolaget i Sverige, så vi vill förbättra kunders liv. E.ON har ett stort projekt att vara helt fossilfria år 2025, och att undvika SF6-gas är ett delmål i det här projektet. SF6-fria ställverket är ju en del i våra nätstationer som är en stor del i vårt distributionsnätverk för att kunna leverera vår produkt till kunder. Digitaliseringen är viktig för E.ON för att kunna ha mer kontroll i nätet. Digitaliseringen och implementeringen av T300 ger oss en möjlighet att kontrollera och övervaka både status i nätet samt felhändelser, vilket gör att vi kan korta våra reparationstider och undvika helt och hållet eventuellt fel i framtiden. Det som gör den här apparaten till en stor innovation är just den här kombinationen av miljötänk, SF6-fritt, kompletteringsbar, och att den även passar att ersätta äldre utrustningar i samma format. Fördelarna för slutkonsumenten är att vi kan komplettera en gammal anläggning, vilket gör att det blir en mer kostnadseffektiv lösning, vilket ger fördelar för slutkunden samt nya möjligheter till att minimera driftstörningar i våra nät. Schneider Electrics nya teknologi med EcoStruxure-lösning och den nya ställverkslösningarna ser vi som stora möjligheter för framtiden med komplettering och även implementering av de nya digitala systemen.